Vi ska prata om vilka egenskaper hos oss människor som vi anser vara de mörkaste och mest avskyvärda. Är det de här klassikerna som räknas till de sju dödssynderna? Högmod, girighet, vällust, avund, frosseri, vrede och lättja. Men de här dödssynderna har ju ungefär 1500 år på nacken, så de kanske har spelat ut sin roll. Vi kanske behöver en ny uppdaterad lista med moderna dödssynder som är lite mer uppdaterade till vår tid. Så det tycker i alla fall du, Stefan Einhorn. Ja, för att du har ju skrivit en bok om detta, de nya dödssynderna. Ja, jag tyckte det var dags att ta ett nytt grepp på frågan om vad vi tycker är de värsta egenskaperna. Och jag kunde ju gjort det genom att sitta och tycka på min kammare. Ja. Men jag valde istället att ta reda på vad svenska folket tyckte i det avseendet. Så jag gjorde en serie enkätundersökningar, djupintervjuer, sammankallade en expertpanel och sen skickade vi ut en webbenkät till 1100 svenskar. Och nu vet vi vilka egenskaper vi tycker är de värsta. De nya dödssynderna helt enkelt. Ska vi ta och titta lite grann på de sex första vi har här? Vi har sparat den allra värsta en liten stund. Vi ska hålla en stund på den. Men om vi tittar på den här listan så är det ju faktiskt bara en egenskap som är kvar från de gamla dödssynderna, och det är girighet. Ja. Hur kommer det sig att de andra har spelat ut sin roll? Ja, de andra handlar väldigt mycket om hur man är själv. Vad man har för egenskap i relation till sig själv. De här nya dödssynderna handlar mer om relationen mellan människor. Och det tycker jag är slående, att vi lever i relation till andra. Vi hör alla samman i mänskligheten. Och att det är det som människor då uppenbarligen bryr sig mer om. Ja, och förfasar sig över när det inte fungerar. Så girighet är överlevt, och girighet är en egenskap som man uppenbarligen föraktade för 1500 år sedan och uppenbarligen fortfarande föraktar. Girighet är ju dock en egenskap som är väldigt tydlig i vårt samhälle idag. Samhället bygger ju stort sett på girighet, kan man säga. Ja, delvis olyckligtvis skulle jag vilja tillägga. Inte enbart, men när ekonomisk vinning går för miljöförstöring till exempel, så har vi ett jätteproblem. Mm. Och för individen är det ett jätteproblem när man bryr sig mer om pengar än goda relationer. Om vi tittar då på en sån som främlingsfientlighet som alltså då kvalar in på listan. Vad säger man om det? Ja, det tycker jag är hedrande för svenska folket, att vi är så pass negativt inställda till människor som är främlingsfientliga. Att den kvalar in på listan. Och sen vill jag understryka att de flesta tolkar främlingsfientlighet som att det handlar om människor som kommer från någon annan kultur eller ett annat land. Men främlingsfientlighet kan också handla om min grupp kontra din grupp. Det kan finnas till exempel mellan fotbollslag. Mm. Är det någon av de här som förvånar dig? Att de är med på listan? Ja, flera förvånar mig. Och nu ska vi inte avslöja ettan än så länge, men den förvånade mig allra mest. Övriga då? Ja, jag var glatt överraskad att främlingsfientlighet kom med, och trångsynthet tycker jag också är jättebra, för det är motsatsen till klokhet. Och vi behöver väldigt mycket klokhet för om vi ska överleva resan in i framtiden. Men jag vill samtidigt understryka att syftet med den här boken, De nya dödssynderna, är inte att så att säga gegga ner sig i våra mörkaste sidor och frossa i dem. Utan att människor ska kunna ha möjlighet att känna igen sig i de här egenskaperna. För om man känner igen sig i dem så har man möjlighet att förändra sig. Om man inte är medveten om att man har de här egenskaperna, ja, då blir man ett hjälplöst offer för dem. Det är ju lite tudelat. Man vill ju kanske inte sitta här och säga okej, jag är den och den och den och den. Vill du inte det, Jessica? Nej, det vill jag faktiskt inte göra. Jag tror att jag avstår. Men det är klart att man vet med sig att man har dåliga egenskaper. Varför har vi människor de här dåliga egenskaperna? De känns ju väldigt kontraproduktiva. Ja, det är ju evolutionen som har lett till att vi har de här egenskaperna. Och de har inneburit en överlevnadsfördel tidigare.
som till exempel girighet. De som samlade på hög klarade sig bättre när det blev svåra tider än de som gjorde av med allting. Man kan säga hänsynslöshet som kommer på tredje plats. Ja, då visar det sig att hänsynslösa män, de får flera barn än icke-hänsynslösa män. För de gör en kvinna med barn och sen går de vidare till nästa och till nästa och till nästa. Och på det sättet har den här egenskapen kanske överlevt evolutionen. Men idag är de till stor del bara negativa egenskaper. Mm. Så det är dags att göra upp med dem. För vem vill släpa på egenskaper som svenska folket föraktar? Hur ska man göra för att bli av med dem? Ja, det första steget är ju att man erkänner att man har egenskapen. Och det andra steget är att man fattar beslutet om man har tillräckligt med motivation för att arbeta med det här. Och sen kommer själva arbetet med att hantera de här mörka sidorna. Och det är ingenting som går på en dag. Utan det är ett arbete man gör. Man kan till exempel börja med att ändra ett beteende. Om man känner att man är främlingsfientlig så kan man till exempel bestämma sig för att man inte ska ge uttryck för det i första steget. Och sen i nästa steg så kan man försöka jobba med känslorna och se till fördelarna med... För invandringen till Sverige har inneburit stora fördelar för svenska folket, inte minst i avseende på vår ekonomi. Så du menar att man rent logiskt ska försöka förändra sitt tankemönster för att komma åt det här? Ja, nu är det en förenkling. I boken beskriver jag olika metoder man kan använda sig av. Men jag har själv jobbat med mina mörka egenskaper. Och i vissa fall framgångsrikt. Jag hade mycket ilska i mig tidigare. Och där bestämde jag mig för att jag ska inte ge uttryck för den ilskan. Och med tiden så har den lagt sig även känslomässigt. Hur gjorde du det? Nej, för det är svårt att bara bestämma sig och så. Ja, blir det, så. Det tog tid, men alltså det finns vetenskapliga studier som jag beskriver i boken som visar att människor kan förändras. Och som också visar att vi förändras naturligt med åldern. Så äldre människor är i regel mer ödmjuka, mer vänliga, mer öppna mot andra. Som en del i livsresan, kan man säga. Och sen finns det studier som visar att man ibland ganska enkelt kan få människor att ändra sitt beteende. Hur då? Ja, man har till exempel gett människor en karamell eller några karameller. Läkare fått några karameller. Och så har man jämfört med läkare som inte har fått karameller. Och sen har man testat de två grupperna. Och då visar det sig att läkare som har fått lite karameller blir mer kreativa. Blir skickligare på att ställa diagnos på patienter. Gör det snabbare och har mindre förutfattade meningar. Oj! Av en liten karamell. Vilket resultat! Ja, det är inte så illa. Så nu vet du vad du ska göra nästa gång. Jag ska ge karameller till alla på jobbet helt enkelt också. Så gör de ett bättre jobb. Men nu är vi ju väldigt nyfikna förstås på vilken som är den absolut mest avskyvärda egenskapen som vi människor har. Och det är falskhet. Och det förvånade mig. Men ju mer jag tänker på det desto bättre uppskattar jag den slutsatsen. För först tyckte jag falskhet. Jag menar, det är ju någonting vi alla har. Mer eller mindre? Mer eller mindre. Vi ljuger ju i stort sett. Alla människor ljuger. Mm. Och då kallar vi det för vita lögner. Men det är ändå ett uttryck för falskhet. Men att jag tycker det är en sån viktig egenskap, det är att vårt samhälle bygger på tillit. Det vill säga att vi litar på varandra. Det är därför vi lever i ett relativt tryggt och välordnat samhälle. För att vi har tillit till varandra, vi har tillit till gruppen, vi har tillit till samhällets institutioner. Och är man falsk så raseras den tilliten. Och därför tycker jag att den förtjänar sin plats i toppen på de nya dödssynderna. Men falskhet rymmer ju ganska mycket, eller hur? Ja,
Berätta, utveckla det lite. Ja, det kan rymma allt ifrån att inte hålla löften till att svika, till att baktala, till att ljuga, till att manipulera. Och det är ju verkligen egenskaper som man kan jobba med. Man kan ju bestämma sig idag att jag ska inte baktala andra människor. Det beslutet tar några sekunder att fatta. Mm. Och sen får man vara vaksam på sig själv så att man inte sätter igång med det här baktaleriet. Det är lite som en alkoholism, det vill säga att man kan vara nykter alkoholist och man kan vara nykter baktalare. Det vill säga inte ägna sig åt den verksamheten. Och då med tiden så kommer man att tappa behovet av att baktala andra människor. Det finns ju några egenskaper som man själv kanske har som man saknar på den här listan. Det kanske man ska vara glad för då kanske inte andra människor tycker att de är så vidriga. Men jag vet att det fanns en egenskap som du var lite förvånad över som du själv tycker att du har. Ja, avund. Det förvånade mig att den inte kom med. Den kom faktiskt på 14:e plats till och med, så pass långt nere. Och det tror jag beror på att människor ser det som en delvis positiv egenskap. Om jag vill bli programledare på TV4 så kan jag vara avundsjuk på dig. Men det kan motivera mig att kämpa för att bli lika bra som du. Mm, att det kan vara en drivkraft också. Det kan vara en drivkraft. Men missunnsamhet är ju ingen positiv egenskap. Och där håller jag på att göra ett arbete för att sluta vara missunnsam. Kanske vi alla skulle behöva faktiskt. Jag önskar dig lycka till. Jag önskar dig lycka till, Stefan, och tack för att du kom hit och berättade om de nya dödssynderna. Spännande det där.